Jag har hämtat ett paket. För 15-20 år sedan så flög jag modellflygplan på min fritid. Och jag tänkte att jag ska försöka få igång ett av mina gamla flygplan och se hur det funkar. Egentligen är det bara nya batterier som fattas, tror jag. Men jag har ingen aning om limits hänger ihop fortfarande på det. Så jag ska se till att försöka ladda det här batteriet nu. Och först får jag bygga mig en ny laddkabel, för de gamla kontakterna jag hade på de gamla batterierna visste jag inte vad det var för sort längre. Och de gamla batterierna funkade inte. Så nya batterier, nya kontakter. Ska jag bygga en ny laddsladd. Laddaren har jag kvar. Så ska vi se om jag kan ladda den här och sätta fast den på planet på något vis. Då får vi se om det säger puff nu. Gjorde det. Dödade min dator och släppte in alla säkringar. Men jag hade inte ens kopplat in batteriet. Jag fick inte fortsätta inomhus för jordfelsbrytaren löste för Lina. Så nu kopplar jag in på stallets el istället så att det är den jordfelsbrytaren som löser. Jag vet inte om det är transformatorn eller lödkolven som gör att jordfelsbrytaren löser. Men något fel är det. Jag har en sån tredje hand, bara det att den har jag lånat ut. Oj, där gick jordfelsbrytaren. Jag är lite misstänksam på lödkolven för den... Här uppe har den gått sönder. Och sen är den böjd i spetsen. Sen luktar den bränd plast. Det är inte ett riktigt bra tecken. Jag tror det var 2005 jag programmerade den här senast. Så det är några år sedan. Det är några saker man behöver göra innan man kan flyga. Man behöver kolla att rodren fungerar. Och att de verkligen är motstånd i dem. Så att det inte där är någon stötstång som har gått sönder. Sen med dem. Och sidorodret. Jag ska dyka ner i mina lådor så jag kan hitta ett kardborreband till den. Så det monterar vi där. Någorlunda i tyngdpunkten. Sätter man så. Det måste bli provflygning ikväll. Det är viktigt att man gör ett räckviddstest på radion först. Och då kör man först antennen hopdragen. Den moderna radioapparater går på andra frekvenser och allting sånt och mycket robustare. Men de här gamla analoga maskinerna, då kör man antennen hopdragen, så går man så långt bak man kan tills det börjar rycka i rodren. Sen drar man ut antennen och då stannar det och då vet man att det fungerar det. Och dessutom kommer man ihåg att dra ut antennen. Det är ganska vanligt att man glömde dra ut antennen och så flög man precis när det har lättat där borta så störtade det, för då tappar man kontrollen.
Nu har jag inte flugit på, jag tror det var 2013 jag senast hade ett flygplan uppe i luften. Så det är några år sedan, så att jag har ingen aning om reflexerna sitter i. Då är det lättast att flyga mot vinden med solen i ryggen. Och sen så har jag ett stort gräsfält här på höger sida som jag kan landa i. Planet är helt, men jag kunde inte styra på rätt sätt. För jag hade glömt hur man gjorde när man flög mot sig. På sådana här radioapparater kan man ställa in något som heter dual rate. Och det betyder att om jag har den här i det läget så ger det mycket större utslag än om jag har den i det läget. Så typiskt är att man börjar flyga på det vanliga utslaget och sen så slår man över till det när man vill flyga lite mer avancerat. Jag fick känslan av att jag hade det i det avancerade läget när jag startade. Det hade jag inte. Det är bara det att jag har tappat mina reflexer. För varje litet pet jag gjorde här på den här så gick planet så. Sen är det kanske lite baktungt också. För batteriet är lite tyngre än det gamla. Vi kör ett varv till. Sen ska vi inte fresta lyckan med. Jag tror det räcker för ikväll nu. Jag är ganska mör efter bara den här minuten i luften. Tack för att du tittade. Hej då!